The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till den stora grottan som ska bli ännu större. Inte idag kanske, men framåt här. Ska den bli större? Hörrni, idag så ska vi göra massor, men jag ska strax förklara. Jag ska bara kolla om det är någonting vi behöver och kan göra här. De där kan vi ju rent teoretiskt göra. Infusion stone, har inte vi det? Infusion, visst tusan har vi det. Så då borde vi kunna ta den där i alla fall. Detect, claim back, så. Och sen har vi en master. Hur gör vi en sån? Master infusion stone. Boom. Oh. Och vi kan göra en. Users left unlimited. Boom. In med dig där. Haha. Easy peasy. Den där. Den där tar vi. Det är ett claim back. Så. Nu har vi dem i alla fall. Och före med den här. Det är att det är ingen durability på den. Vi kan använda på alltihop här. Jag skulle vilja ha den här ultimate furnace också. Den ska vi göra inom kort. Vad ska vi göra idag då? Har du några planer? Jag har en plan. Häng med här nu. Här borta har vi ju vår lilla mobfarm. Den här. Den funkar jättebra. Men vi har en grej som vi måste göra. Som vi inte har ut... Vänta, vi ställde den här. Vi behöver ha den där. För det finns vissa mobs som vi inte kan få. Och då tänker jag mig så här. Att vi ska köra en mob-grej. Vi ska använda de här mob-imprisoner tools. Som vi har Wither Skeleton, vi har Blaze. Och just Blaze är ju någonting som vi behöver ha. Så för att vi ska göra den så måste vi ha en mob... Vad är det här? Inversion mob filter. Mob crush är det ju inte. Det är ju en mob duplicator. Frågan är, kan vi göra en mob duplicator? Vi behöver ha dem där. Och det tror jag vi kan göra så där, ja. Och så tog Blaze Rodden sluta. Men vi kan göra en sån i alla fall. Om vi hade haft den i mitten där. Det är ju bara en vanlig redstone. Så. Där, boom. Och sen är det bara en magma kräm kvar. Och då ska vi se. Har vi några Blaze? Vi har en Blaze sån. Om vi crushar dig så får vi... Där, och det hade vi där ju. Ja, så tar vi in sådan där. Vänta, vi kan faktiskt göra så här. Slime tar vi. Vi tar en sådan. Sen gör vi den off-cam istället. Så där. Eller off-cam. Vi gör den vid sidan om. Och sen lägger vi in den där. Så har vi en mob-duplikator. Den här mob-duplikatorn funkar så att vi lägger in ström. Vi sätter en imprison tool där och sen kommer mob essence in här. Och då skapar den en mob. Det är så den funkar. Och då är frågan, har vi några coils? Coil, där. Boink, så. Och så vill jag ju då ha en sån här. Frågan är, behöver vi ha det? Vi skulle kanske ha... expert exercise of single tank will turn XP fluid back to orbs. Ah, sweet. Men frågan är, ska vi ha en sån? Grejen är att vi måste ju ha fans i så fall. Kan vi se, kan vi göra en sån, ser hur den ser ut? Vi behöver ha järn swed. Vi behöver ha såna här behöver vi ha med. En sådan. Där. Så har vi några sådana. Vi behöver ha dem där. Och då behöver vi ha massor med stensvärd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Plus att vi behöver ha lite järnblock.
Så då borde vi kunna göra två sådana där i alla fall. Och sen gör vi så får vi en sådan. De här är rätt snygga om man tittar på dem. Speciellt om vi sätter ström på dem där också. Vi har en coil. Så vi kan ta en... Vi tar en sån här. Så, och sen sätter vi den där på. Kan vi sätta den där på? Nej, det kan vi inte. Au! Ni ser, jag tar ju skada av den där. Så vi gör så där, sätter ström. Det kan vi inte. Vänta, den kan inte ska ha ström utan den ska bara ha en lever. Lever där. Så, och sen sätter vi den där. Boom. Kolla. Ni ser, den ger ju oss skada i alla fall. Har man massor med såna här så kommer det att ta skada. Men grejen är att vi har ju ingen blaze. Den där ballade ut totalt. Så jag tror att vi ska ha en sån här mob slaughter. Except range add-on, max tier 5. Range add-on. Har vi någon sån range add-on? Range add-on. Tier 5. Så, det. Då ska vi se. Då ska vi se. Om vi kör här nere. Har vi några torchisar? Torch. Där. Det hade varit rätt coolt om vi kunde skjuta iväg mass med torch grejer. Så. Och då ska vi då ha har vi kobbel. Det har vi. Så. Jag tänker mig då att så. Mob slaughter. Den skulle vi ju då kunna ha där i. Kan jag sätta dig där? Vi behöver ha en wrench. Har vi wrench förresten? Det ska vi ha. Wrench. Crescent hammer. Den. Den är den bästaste. Så. Där har vi den. Kan vi... Shoe working area. Okej. Så den borde ju vara längre ner då ju. För där kan vi slänga in en range add-on. Ja, ni ser. Varför blir det så för? Där ja. Så den här borde vi sätta här. För jag tror jag ska lägga ett golv här inne. Vad tog den vägen? Så ja. I heard it. Sen range add on där. Show working. Jag är på fel håll nu. Där. Jag tror att. För då kommer vi ha ett golv här. Och ett golv här. Då blir han 3x3 hög. Jag skulle nog vilja ha den högre. Vi skulle kunna ha fler sådana. Vi skulle kunna ha fler sådana. För jag vill. För den här är 3 hög. 1, 2, 3. Då borde vi komma hit. Då kommer ett golv här istället. Så tror jag vi gör. Och så ska vi då ha ett golv här. Och då tänker jag mig... Labor... Har vi några laboratorieblock? Vi skulle kunna använda de här. Kan vi göra så? Där. Poäng. Hur många vi fick? 40 stycken. Och det är långt ifrån... Då
blir de ju såna. Det vill jag inte ha. Det vill vi inte ha, nej. Så det vi behöver göra, vi behöver dra upp här. Så. Har vi den där. Vi behöver göra sten. Så vi kan ju slänga in kobbel där. Kobbel. Så. Boink, boink, boink. Då har vi dem. Det tror jag kan bli funka rätt bra. Vi behöver ha en sån och sen behöver vi ha en mob crusher till. Och jag tror att den kan vara relativt billig. Vi har ingen skinn. Och vi behöver göra de här. En, två, så. Vad är det kvar nu? Det är boken och den i mitten och den är liksom easy peasy. Men jag tror att vi kan göra en sån. Där. Och sen har vi en sådan. Anledningen till att jag vill ha det så högt är att det finns ju vissa mobs som är ganska höga. Till exempel vad heter den? Så. Och då har vi ju den där vad är den heter? Ni vet vilka jag menar, va? Gasten. Gasten. Det är den. Vad är min... Den är ju där uppe. Den är ju kvar på golvet här, tror jag, va? Nu har vi där. Den här. För jag vill ha blaze och jag vill ha gas så jag får gas tier. Det är de två grejerna. Sätter den där. Så. Och sen så ska vi då ha golvet. Vi skulle kunna göra så kommer vi direkt hem. Äter. Och sen tror jag att stenen är inte klara. Men laboratory. De där. Boom. Så. 48. Så. Då ska vi se. Så. Där. Underbart. De där räcker ju. Sen så vill jag ju då ha kissel, va? Gissel, den där. Den tar vi. Så. Då ska vi se. Vad tog kisseln vägen då? Där. Vi tar den, lägger in dem där. Och då ska vi ha large tiles tile. Hur blir det då? Jag vill inte ha några tiles alls. Utan jag vill ha en helt vit tile, large tile. Ja, men vi kanske tar den här på golvet. Så, och sen ska vi då ha en wand och då tar vi en sådan. Kan vi inte göra en sån där? Det är ju lite bättre. Bara lite. Men den tillräckligt för att jag ska vara nöjd i alla fall. Så. Den här blir jättebra här nere. Så vi har detta som ett litet laboratorium. Där saker och ting kommer födas upp. Då är frågan, kan vi sätta den där och låta... Nej, det kan vi inte. Då gör vi så här. Vi sätter en sån där och sen sätter vi en sån där nu. Och sen tar vi den här. Bon. Så. Och då ska vi ha en liten liquid. Vad är de heter? De heter conduit. Nej, det är fel att söka. Här ska vi söka. Conduit, då ska vi ha. Vi har ju ström där i alla fall. Men vi behöver göra en sån. Och för det så behöver vi ha sådana där. Quite clear glass. Men på
på något sätt så kan jag få vitt här nu. Där, jag hade vitt. Där, jag tror att det är glas i den. Mm, precis. Men jag tror vi till och med kan göra så här. Vi har inget glas. För de tillverkade vi här, va? Så då borde vi kunna göra så här. Och lägga in dem. Så ska vi... Jag tror det ska finnas en sån quiet clear glass här. Om jag inte minns helt fel. Nej. Jag så igen. Och sen ska vi ha det i vår lilla zon här. 1, 2, 3. Mm, boom. Så. Sen så ska vi då ha en konduit. Så då tar vi dem där och sen gör vi så, de där. Perfekt. Så jag tror att själva den här är ju klar i sig nu. Så den ska vara extract, always active. Där kommer den. Underbart. Men frågan är om vi tömmer den här också. Den ska bara inserta. Så. Där. Sen ska vi ha ström på den här. Gör vi så. Då får du lite ström. 50 000. Vi behöver ha mer coils. Coil. Vi har 8 coils kvar. Dags att öppna lootbags igen. Så. Då ska vi se. Nu har vi. Så det räcker att bli över. I den här. Bra. Frågan är om det var den här som laddar upp den nu. Men om jag nu. De här behöver ju också ha ström. Så de här skulle ju egentligen kunna alltid vara på. Så vi sätter en coil där och då... Ja, men det där blir skitbra. Det här blir bra. Och sen sätter vi en coil där. Fluid essence. Så det tar vi hand om sen. Smock, smock. Så. Och de här kan ju då... Hide och hide. Sen ska vi ha glas här då ju. Och då ska vi se. Den är på 2. Så det är ju 1, 2, 3, 4. Frågan är om att vi måste lägga glaset här uppe. Om gasten ska klara sig. Så det vi gör, vi tar en sån imprison tool och sen drar vi och letar upp en gast helt enkelt. Nämen! Var kom ni ifrån? Vad händer om man... Energetic sheep. Energetic sheep. Sheep. Kan vi göra en sån där? Vi har ingen ull. Men vi kan göra en... Kan vi göra en vit ull? Det borde vi kunna. Så då tar vi string. Det har vi jättemycket av. Så där. 7, 8. Och sen ska vi ha en shear. Shear. Det här, jag vill testa detta här nu. Så vi gör en sån. Lägger det. Tar in dem. Gör så där. Och då får vi ingenting. Shear. Sheep. Där, det är en sån. Crafting. I... Ah, vänta lite. Vi måste göra så här då ju. Shear. Om vi kan... Så. Så. Och så har vi den här. Åh, jäklar, hon springer! Vad kan vi göra nu med dem där då? Så. Kan vi ta olika färger på de här? Vi saknar en. Wool. Där, titta. Oh yes. Och den är ju...
Kolla. Vad kan vi göra nu? Vi kan inte cheera någon. Ingen aning vad de gör. Men vi har en vanlig spår här i alla fall. Dig kan vi göra så. Det är säkert att man kan liksom... den är batteristyrd kan man säga. Okej, vi behöver ha en... mob impressentur. Vi skulle kunna göra så här. Att vi... gör så. Och sen kastar vi ner dig. Där. Så, där får du vara. Vi ska ha en wither. Och så ska vi döda den här wither. Och så ska vi spåra in nya withers. Inte withers. Är det där borta för någonting? Borg. Ska vi åka dit då kanske? Vet ni vad? Jag har ju ingen chunkloader. Jag har ju ingen chunkloader. Så här, nu kan jag flyga. I och med att den här använder grid power. Men jag tror inte det finns någon chunkloader. Men finns det ingen sån då? Nej, vi får göra så här då. Vi får ta jetpacken. Och sen lägga in den. För då kan vi flyga. I alla fall. Och då ska vi hitta den här... gästen. Så ja. Då har vi den igång i alla fall. Den som låter. Och vi har ingenting i den. Bra. Kan vi bara vara tysta på den? Vi behöver egentligen bara ha en sån här nu. Frågan är bara var någonstans de kan tänka sig vara. Om de vill komma fram. Och ni som spelar spelet, vet ni om det finns en chunkloader i spelet? I så fall skriv i kommentarerna. Jag har letat. Jag vet att det ska finnas någon annan sån här ut med ett annat namn. Men jag kommer fast inte på vad den heter. Wow! Fick jag dem? Ja. Shit. Pomfrit! Den här ska vi också ha. Så, stick. Vad är mitt äpple? Mitt äpple. Så, tack. Där. Och så gör vi så här. Jag vill nämligen ha den. Så vi kan göra andra saker. Men gasten. Skiner med i ditt anletes... frånvaro. Jag vet inte. Heter det så? Nej, jag tror inte det heter så. Nej. Är det en Wither Skeleton som går där? Nej. Vi gör så. Jag gillar musiken i Nether. Den är skitbra. Oh, hello there. Vad har vi gasten nu då? Jag har inte hört någon. Annars brukar det ju finnas jättemånga. Nu ska vi se. Dra upp mitt liv lite grann. Kolla här nu, ska ni se. Kommer vi in? Så, tog vi den. Nice. Här spånas det mer. Så, och så Wither-skeletten här. Men, vi behöver ha gästen. Får jag bara vara den där?
Blazen har vi ju. Men no ghast. Frågan är varför vi inte får någon ghast nu. Innan har vi alltid fått jättemånga. Jag hör han. Eller den, eller hen, eller hon. Han, hon, den. Var? I can hear you. Här borta. Där. I see you. Nu är du min. Så, tack. Då är vi hem. Det var bara det vi behövde ha. Och nu är frågan, hur mycket glas har vi? Vi har 50 glas. Det räcker absolut inte. Så vi gör så. Och så smälter vi dem. Där. Och så ska vi ha lite kol. Så. Jäklar, vi har jättemycket kol. Igen. Så. Ja. Mm-hmm. Så kan vi sortera lite så länge. Den. Åh, tre sådana. Sweet. Där, så. De där ska vi öppna med ju. Den, så. Då ska vi se. Mob. Ska vi ta lite skeletons och så tar vi blazen. Vi måste ju testa lite grann här. Vi har gasten. Så. Hello min lilla vän. Vänta, vi skulle kunna göra så här. Name tag. Så, och sen gör vi så. Bosse bil. Doktor. Där. Så. Så dispånar inte du. Där, nu ska vi se. Frågan är om hur snabbt den här dödar en mob. Så om vi tar och slänger in en wither i den här. Oh, det går så fort. Och grejerna lagas i den här då ju. Slaughterfact. Mob crush är det ju. Den här, vi behöver ha en mob crusher till. Mob crusher. En sådan. Vi har ingenting, vi behöver göra en sån. Vi behöver ha två böcker. En två där. Och så behöver vi ha två sådana där. Två guldisar, inga problem. Så. Och så tar vi dig där. Och så sätter vi dig där. Vi drar. Wow! Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Kan jag bara... Nej. Så. Nu måste vi döda dig med. Så. Där. Och sen så tar vi koilen och sätter där på. Så. Där, ja. Och range upgrade. Där. Och sen tar vi stänger till här. Chola hopp. Nu så testar vi blazen. Är det den som tar? Vi får blaze rods. Vi får blaze rods. Oh yes. Ja, det är precis så här jag vill ha det. Och sen tar vi gasten. Nej! Perfekt. Så. Fick vi gas där? 4 stycken på det. Holy moly. Den är grym den här. Den är jättebra. Så det vi behöver göra. Vi måste samla upp grejerna från den. Och. Den här sköter sig själv. Så det vi kan göra nu. Det är att liksom vi bygger om här inne. Så jag gör det snyggt här inne till nästa avsnitt. Så har vi den här. Jag sätter lite glas där så vi kan stå där uppe och titta på när mobsen dör.
Alla grejerna ska ju in i MU-systemet. Och allting är frid och fröjd. Jag tror ta med tusan att vi ska öppna lootbagsen som är här. Plus de två andra. Innan vi avslutar avsnittet då. Det tycker jag att ni är värda. Ja. Så, då ska vi se. Vi slänger in lite grejer här. Jag tror vi kan göra så. Därifrån kan vi göra så. Äpplarna vill jag gärna ha. De kan jag slänga in. Där. Vi börjar med de här. Uncommon loot bag. Boom. Oh, två ender lilies. Sweet. Och en common loot bag. Cobweb. Uncommon. Oh. Var det sån quartz? Nice. Rare loot bag. Vi har en sån. Uncommon och där. Och sen har vi common. Där, kyckling. Och sen har vi epic loot bag. Är ni med nu? 1, 2, 3. Där. Oh! Portal charm. Den, jag tror... Oh, titta. Jag tror att portal charmen, om vi har den skärmen på oss. Jag tror vi kan sätta den på oss så. Så går vi igenom portalerna mycket, mycket snabbare. Men det här var ju en riktigt bra grej. Faktiskt. Så, nu har vi bara de här kvar. Schmock. Rod och of shifting crust. Och upgrade speed. Ska vi testa den här nu. Hur det är att gå in i en sån här. Jag tror att det ska vara instant. Jajamän. Nästa i alla fall. Men om vi går in i den här, vad händer då? Ja. Det är nästan som i creative, va? För annars blir det ju att man den där bara och sen spånar man. Så den var bra. Hörrni, gillar ni avsnittet idag? Glöm inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Och glöm inte att kika in Discord. Länk till den finns i beskrivningen. Så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha det bra. Hej då!